Därmed från den djurfrågan över till de vilda djuren. Fick jag en bra brygga där. Med Carl-Gustaf Thelin som också kliver över staketet här på väg fram. En av våra mer debattglada forskare, och om jag förstod det rätt så hade du haft 3 artiklar på DN Debatt tillsammans med kollegor, så det är väl nästan, då har du nått gränsen, va, Nils? Får man inte komma in och med? Varsågod, Carl-Gustaf. Tack, ja precis, det är porten här, då får vi prova andra medier. Ja, tack ska ni ha för den här möjligheten, och jag tänkte väl delge lite lösryckta tankar och erfarenheter från mina mediekontakter under mitt forskarliv så långt. Ska se om vi får på. Där. Jag tänkte börja med och svara på frågan i den här titeln som Cissi så förtjänstfullt formulerade. Vilda djur, medialt högvilt. Absolut ja. Sveriges viltstammar, det vill säga de stora däggdjuren och fåglarna, har ökat eller befinner sig idag på högre nivåer än vad de har gjort i historisk tid, brukar man säga. Riktigt vad historisk tid, vad man menar med det är väl kanske lite oklart, men så länge vi har haft någon form av koll. Och det betyder att interaktionerna mellan människa och vilda djur ökar också. Med det följer möjligheter men också utmaningar. Så jag tror definitivt att vi kommer att höra mer om de vilda djuren i media. Jag skrev min avhandling för 14 år sedan, och i samband med det så släppte universitetet i maj 2000 då, en sån här pressmeddelande som man gör när man disputerar. Och med det pressmeddelandet så kan man väl säga att mina första mediekontakter följde, och det kändes väldigt bra, får jag säga. Man blir uppmärksammad, man sliter med den här jädra avhandlingen i 5 år, och sen så får man helt plötsligt lite uppmärksamhet för det, och man får berätta om det. Det var väl någon radiointervju kanske, och lite jag tror att det var uppe i Expressen som någon sån här, de hade någon sån här punkter med 10 nyheter som gällde just nu, och då var det här med hararna, de här 2 hybridiserande hararterna, en av dem då. Det var lite roligt. Sen gjorde jag ganska tidigt som min princip att varje gång jag publicerade en vetenskaplig artikel så skrev jag en populärvetenskaplig spegel av det. Och det var väl egentligen någonting som jag själv gjorde, dels för att jag naturligtvis tycker det är roligt. Jag tyckte det var roligt att skriva om det på svenska också då. Men sen så hade jag väldigt mycket i mitt avhandlingsarbete då, så hade jag väldigt mycket hjälp av olika personer, framförallt jägare men även andra. Och det här var liksom ett sätt att visa att den här hjälpen jag har fått faktiskt genererar någonting också. För de sitter inte och läser European Journal of Wildlife Research eller såna här tidskrifter. Så det gjorde att jag skrev en artikel i Svensk Jakt i stort sett ett halvår senare. Och det var ett mediepådrag då också. Och då tänkte jag, men det är ju fan samma sak som jag skrev om när jag disputerade egentligen. Och sen så gjorde jag ytterligare en sån här då, för att det inte bara skulle handla om jakt, så gjorde jag motsvarande i Sveriges Natur också, så skrev jag en artikel, och den kom ytterligare några månader senare, och då var det påslag igen och folk ringde och hörde av sig. Jag tänkte det var Niklas som tror jag sa det här med repetition, det fick man ju lära sig militära, repetition är kunskapens moder, och det känns som att liksom ett halvår så kan man köra samma varv igen. Det kanske till och med är så att det är önskvärt att göra det om man vill nå ut med ett budskap. Så det är väl egentligen det som är budskapet här, att och kanske till forskarnas del då. Man vill, det gör ingenting att återkomma till samma frågor lite annorlunda. Jag är för övrigt väldigt nöjd med den där titeln. Den är kanske lite sorglig, har utan hopp, men jag tycker det är lite roligt med rubriker. Jag kommer tillbaka till det här med rubriker så småningom. Sen är det så här att jag började jobba här på Sveriges lantbruksuniversitet 2008. Och blev då föreståndare för Centrum för vilt- och fiskforskning. Och det är ett fakultetsövergripande samverkansorgan vid SLU. Och det jag jobbar med handlar mycket om möten. Jag ordnar många möten, och det handlar mellan människor av olika kompetenser. Både inom kollegiet och mellan forskare och samhället i övrigt. Naturligtvis media också, som jag bjuder in på olika evenemang.
Och i grunden så har jag i min instruktion att centrumbildningen ska främja ett långsiktigt bevarande och ett hållbart nyttjande av Sveriges vilt- och vildfiskstammar. Efter en tids arbete så började det utkristallisera sig en vision eller en agenda kanske man kan kalla det som jag faktiskt har jobbat efter sedan dess. Som går ut på, det kanske inte är så uppseendeväckande nu då, men i grunden då så är ju den stora köttkonsumtionen i samhället är ju ett problem och därför bör vi minska den. Sen tänker jag mig då att av det kött vi ändå äter så kan viltköttet utgöra en stor andel och då bör vi alltså öka viltstammarna för att kunna göra en hållbart uttag av viltkött. Sen är det då grunden så att äta inhemskt producerat kött som utfodras med inhemska grödor och mer vilt och större andel inhemskt kött ökar mängden djur i landskapet, bidrar till ett öppnare landskap, bidrar till en rik levande landsbygd, skapar långsiktiga förutsättningar för biologisk mångfald. Någonstans i grunden är jag biolog och då på något vis så är det här lite bärande för mig, den biologiska mångfalden. Inte så trendigt idag kanske, men någonstans så ser jag det som en väldigt viktig del i mitt arbete. Sen jobbar jag med fisk också naturligtvis, så mer fisk är bra, fisk är bra mat. Och så här med innovation och regelverk och lite sådana där saker. Det här är en annan bild av visionen som kanske kan upplevas lite provokativ ibland. Då. Om huruvida viltstammarna är framtidens småskaliga lantbrukare. Vi som jobbar med lantbruksfrågor vet ju att småskaligheten i lantbruket har varit väldigt viktig för den biologiska mångfalden i landskapet. Samtidigt som den har genererat mat och vi har haft en levande landsbygd tack vare den. Då. I någon mån så håller det här på att hända, tror jag. Rent vetenskapligt kanske vi inte riktigt har hunnit med att förhålla oss till det än. Och det är ju en del i mitt arbete att ligga lite före i tanken där vad som kommer att komma. Jag brukar säga om vildsvin att de plöjer, sår och gödslar i landskapet samtidigt som man kan både uppleva dem på våren till exempel, man kan jaga dem på hösten och man kan äta dem på vintern. Där vi skiljer dem sig en smula från de mänskliga lantbrukarna. Då. Men hur som helst så är det, tanken med det här är ju liksom lite grann att väcka en del funderingar runt de här frågorna. Det där är för övrigt en europeisk bison ni ser där och de finns inte i Sverige än och det är för att jag inte får bestämma. Men vi får väl se. Hur som helst, enligt den här visionen eller agendan så fick jag en sån här hureka-idé sommaren 2011. När jag var ledig naturligtvis, då man får de goda idéerna när man inte är upptagen med någonting som man måste göra. Nämligen att kaninen har allt. Med kanin som modell så kan man diskutera alla de här olika typerna av frågorna. Inte minst mat, mångfaldsfrågor, sjukdomar, djurvälfärd, regelverk, forskning, etik och så vidare. Klimat. Jakt är ett vilt. Det är ett vilt djur, det är ett domesticerat djur, det är ett produktionsdjur. Det är ett sällskapsdjur. Det är ett försöksdjur. Man använder inom medicinen för att producera läkemedel och så vidare. Så med den tanken gick jag till KSLA, Kungliga Skogs- och Lantbruksakademin, och föreslog att vi skulle ordna ett seminarium om kaniner. Och de högg på den idén och det planerades till våren 2012. Och någon tid innan så fick jag hjälp av SLUs kommunikationsavdelning med ett pressmeddelande om det där. Och då satte det igång en snurr som jag inte har varit med om tidigare. Då fick jag sitta en gång i morgonsoffan. Jag hörde att ni var rutinerade morgonsoffasittare. Men då fick jag sitta i morgonsoffan och prata om varför vi ska äta mer kaniner. Och jag vet inte, det var en fascinerande upplevelse. Men uppenbarligen så var jag på något vis någonting på spåret där. Jag tog med den där bilden bara för att det var Aftonbladet som var hemma hos oss och gjorde en intervju. Och tog en bild på mig, för vi har nämligen kaniner hemma. Och det var ju lite roligt i det här, vi äter inte kaniner hemma, för döttrarna gillar inte att man äter kaniner. Men han var hemma och vi diskuterade de här frågorna kopplat till kaniner. Och det där är för övrigt kaninen Börje, som sedermera dog i en förlossningsproblematik, vilket är lite pinsamt. Eftersom jag är biolog så jag borde ha haft koll på att Börje var en hona. Hur som helst. Ja. Sen var det ju då Dagens Nyheter och lite grann, nu vet jag inte om man ska, men lite grann så är Dagens Nyheter, det är lite nature.
på debatt i debatt i debattsammanhang. Så har man publicerats i Dagens Nyheter, då kan man sluta debattera. Jag vet inte om det är så. Men hur som helst så fick jag publicera den här artikeln i DN i våras. Och jag bara tänkte förmedla vad det var för, varför det blev så här. Jag tyckte det var väldigt bra genomgång av den här strategin, hur man ska tänka och sånt här. Men fan, jag har inte tänkt så jävla mycket innan, utan jag har mer handlat intuitivt med olika frågor. Här handlar det om helt enkelt att jag tycker att bilden av vilt är så negativ, den är så problemorienterad. Det kostar pengar och de medför skador. Och i det här fallet, just i den här artikeln, samband med den här artikeln, så var det kronhjorten som stod på agendan. Om man skulle släppa jakten på kronhjorten fri. Och jag vet som biolog vad det betyder om man släpper jakten på kronhjort fri. Det är nämligen inte bra för ett socialt djur som kronhjorten. I min mening då, rent professionellt. Hur som helst så tänkte jag att jag kan ju inte skriva en artikel där jag gnäller på de som gnäller. Då börjar jag fundera, kan man kanske inte föreslå att någonting kreativt, någonting positivt utav det här. En liten lösningsorienterad artikel, och föreslå att man faktiskt som lantbrukare eller jordbrukare får betalt ju mer vilt man har på sina marker. Och så bakar jag faktiskt in både vilt och tamt, så att jag föreslog att man egentligen är det förslag om att djurindexera arealbidragen. Så att ju mer djur du har på dina marker, desto mer ersättning får du i de här arealbidragen. Så jag föreslår en djurindexering av arealbidragen också naturligtvis en del andra. Jag hade nog tre förslag. Det var någon som pratade om att man ska ha tre stycken punkter. Så det var stöd, mångfaldsbefrämjande åtgärder och stödutsättning av gräsätare. Men i grunden, och det som kanske inte syns så mycket, så handlar det ju om acceptans. Att vrida på koncepten lite grann. Och det ligger liksom lite grann i min vision där om att ett hållbart nyttjande av viltstammarna. Sen så tycker jag också att det är viktigt att ha en resursfokus, någonting positivt, en fokus på de vilda djuren. Och sen så ytterst så finns det ju ett mått av kontroll. Det jag föreslår är att man ska ha någon sorts spillningsinventeringssystem som man kopplar till arealbidragen. Och har vi det, då det är ju någonstans är det viltforskarens våta dröm att ha stenkoll på de vilda populationerna och populationsutvecklingen. Och skulle man kunna få etablerat ett sådant system, då får vi den kontrollen. Så att det ligger, så att säga, det står mellan raderna i det här. Sen, om vi då återgår till det här med rubriker, så har jag någon reflektion över det också. Sånt här kan ju då naturligtvis göra mig lite bekymrad. Och det är väl i kraft av min profession naturligtvis. Men fågelinfluensa och vildsvinspest och massdöd av älgar. Harpest, ja, ni ser. Det kan väl oroa mig vad den här typen av rubricering faktiskt förmedlar för budskap om de vilda djuren. Så att jag var faktiskt så här, var faktiskt erbjuden av i samband med en konferens vi hade förra hösten om älgar och älgens hälsa, så vart jag erbjuden att skriva, jag och några kollegor, att skriva i SVT Debatt, finns det någon del av er verksamhet. Och då vinnlade jag mig om att kommunicera ett mera positivt budskap. Så jag satte den här titeln, älgens hälsa i nationens intresse. Eller vi satte den här titeln, älgens hälsa i nationens intresse. Och det här är en boll som vi kan ta till diskussionen kanske. Men så där vart det i slutet. Och då liksom kände jag, vad fan, det här är ju gå våld på hela tanken med den här artikeln. Och det kan jag tycka, det kommunicerar här som faktiskt ett problem lite grann i mediekontakten. Att rubriksättningen ofta, jag har en tanke med min rubrik, den kanske är tråkig. Men kan man inte kommunicera det? Och jag har förstått att det är svårt att göra det eftersom det är rubriksättarna som sätter rubriker. Men i alla fall, kan man inte kommunicera hur titeln ska utformas på något vis? För att det fanns ju en tanke bakom här. Det är hälsan vi är intresserade av. Vi vill att våra älgar ska må bra. De dör inte i driver, det är inte frågan om det. Där man hittar några döda älgar, liksom, det går inte riktigt att säga det. Det blir fel, folk får en bild av att det raglar runt halvdöda älgar i hela Syd- och Mellansverige. Det stämmer inte. Så att det finns dimensioner och perspektiv på det här, men det här var en fundering då. Sen har jag två tankebollar, en till mediepanelen här nere, nämligen den mänskliga hjärnan. Och det sägs ju att våran hjärna är som mest
fungerar som bäst och som bäst utvecklad någonstans mellan 25 och 30 års ålder. Och om man tänker om vi går tillbaka i tiden när vi drog runt i familjegrupper på savannen, så var människans medelålder någonstans 40-45. Under de förutsättningarna evolverade vi. Det var väldigt viktigt då när man var mellan 25 och 30, ställde sig som störst krav på dig som typ ledare för gruppen. Barnen tar hand om barnen, du var ute och samlade och ute och jagade. Så det samhället vi har idag är egentligen så att de personer som har och tar de viktigaste besluten, det är folk som är evolutionärt döda. Nämligen de som är över 45. Och då tänker jag kanske, nu är jag själv 46, så ni ska inte tro att det är någonting att jag vill förhärliga min egen funktion eller roll. Men kanske är det så att man kanske ska lämna lite mer utrymme åt de unga tänkarna. Jag vet inte, jag har funderat på det här och det är kul att höra om ni har några reflektioner av det. Och nu får vår kommunikationschef gråa hår av mina. Men till forskarkollegorna tycker jag faktiskt att vi ska släppa hästarna loss helt enkelt. Det är ingen som blir glad av att hästen står i sin spilta och käkar hö. Låt dem skena runt lite grann. Låt tanken vara stor. Låt tanken vara fri. Jag tycker det är ganska viktigt. Som forskare, vi har en fri roll. Jag tycker vi ska ta glädje av den. Nyttja den. Så. Det var vad jag ska säga. Sen om någon skulle vara intresserad så har jag ett litet urval i den här mappen som ligger här utanför med några debattartiklar som jag har skrivit. Tack så mycket. Ja, tack så jättemycket Kalle för denna intresseväckande och avslöjande interiör från hemlivet hos Thulins också. Absolut. Finns det frågor till Kalle? Det finns bakre raden Tanja. Men man får ibland en känsla av att journalister gärna vill skriva om elände och överdriva det, precis som du märkte då med rubriksättningen av det som du ville ha fram, så blev det nästan tvärtom istället. Och då så skyller ju gärna journalisten ifrån sig på rubriksättaren. Och då undrar man som forskare, kommunicerar inte journalisten och rubriksättaren någonting med varandra? Så hur går det till? Blir man lite nyfiken på? Det var inte så mycket en fråga till dig, va? Det var inte fråga till dig, utan då till journalisterna. Eftersom du jobbar på en tidning så ligger du illa till. Ja. Det beror väldigt mycket på vad det är för typ av artikel. Om det är en daglig artikel där det går fort, så då kanske man inte kommunicerar så jättemycket. Man har, för att den som sätter rubriken jobbar på kvällen och jag som reporter jobbar på dagen. Men det står ju mig fritt att göra ett rubrikförslag, vilket vi ska göra. Och då har man ju chansen att påverka hur man tycker att rubriken ska se ut. Däremot om det då är ett söndagsreportage eller något sådär, då finns det ju oftast många dagar. Och då skulle jag säga att det kommuniceras ganska mycket om sådana saker. Så det beror lite på, ja. Ska vi be det debatt och fylla på, Nils? Ja, jag kan ju svara då. Vi har ju det något kontroversiella greppet då att vi har citat runt rubriken. Och det citatet finns ju inte sen i texten. Men vi har då löst det så att vi på redaktionen skriver rubrikerna själva. Det är ingen redigerare som gör det. Vi redigerar sidan själv. Och även ingressen skriver vi ju. Men vi får extremt sällan några anmärkningar på rubriksättningen. Så att jag tror en gång under mina år där i alla fall som någon har klagat riktigt rejält på den. Så att vi vill ju lyfta fram, så att säga, formulera om vad de tycker. Men normalt sett så går det till som på tidningar. Men nu är det lite speciellt hos oss. Vi säger det bättre än vad de själva kunde säga. Ja, exakt. Säger du? Det är lite det jag menar. Ja. Vilka dagar sämre? Precis, SVT. Låt här är SVT. Ja. Jag känner inte till just det här fallet. Men. Nej, men det jag noterade med din rubrik där var att du ville säga en sak, men rubriken då som SVT satte var precis tvärtom. Och då är det ju ett problem, för det var inte det du ville säga. Och det kan ju uppstå, men det är ju en kommunikationsmiss, tror jag, någonstans. Eller möjligen att det har gått fel i hastigheten på något vis, men det faller lite tillbaka på det här. Vilket är ditt budskap? Har du ett budskap eller har du flera? Det kan bli rörigt i värsta fall.
Och som journalist så kan man ha väldigt, väldigt bråttom ibland. Och då funkar det inte med rörighet. Utan att skylla ifrån mig och SVTs vägna på något vis. För det är inte schysst när en person skriver en debattartikel och rubriken säger tvärtom. Det är det inte. Det var så tydligt i det här fallet eftersom jag faktiskt hade tänkt igenom, hade diskuterat, jag hade tänkt igenom, vi vill förmedla att det är hälsa, alltså det är det som är fokus, det är det här. Alltså därför var det här så tydligt exempel att dra också. Men jag vet att jag vart också, fan, här försöker man, och så var det ändå liksom ytterligare en sån här löpsedel om älgdöden. Mm. Så att... Sen kan man väl i ett sällsynt anfall av självinsikt och självreflektion bland forskare inse att vi kanske ofta också gärna överdriver farligheter och miljöproblem och annat i ett annat syfte. Så vi har lite av detta också med oss. Absolut. De här exemplen som jag tog är i hög grad forskardrivna exempel. Mm. Där man gärna vill, man har hittat något nytt virus som slår mot sorkarna, de dör i driver någonstans, och då liksom vill man förmedla den bilden. Liksom. Och kanske behöver lite mer pengar för att kunna forska vidare på det. Ja, helt oviktigt. Ja, det är vi medvetna om. Ja, så är det, som journalister behöver vi förhålla oss till det hela tiden. Ja, och det får vi ju mycket frågor från publiken om. Ja, nu för